Och det är Frida Fuber som har tagit en cykel i för Emma Fuber. Och ska vi se här när de kommer upp, och det är Frida Fuber som ligger alldeles strax före Emma Fuber. Nu ska vi se om det kan bli en attack från Emma på den tredje sträckan här. Men Frida håller undan, så att in i sista kurvan så är det Frida Fuber som ligger före Emma. Och det ser väl nästan ut som att det kommer hålla sig hela vägen in i mål.